Espen. Scenen er din. Takk skal du ha, Tom. Og takk for invitasjonen. Jeg heter Espen Gyrvik og har gleden av å lede UMS. Vi er et internasjonalt software- og teknologiselskap med hovedkontor i Oslo. Vi server mer enn 1200 kunder over hele verden, som når ut til mer enn 150 millioner mennesker. Hver dag står alle ansatte opp for å utvikle, selge og levere de beste varslingsløsningene som er i markedet. Det vi dessverre vet med sikkerhet er at hendelser inntreffer, og svært ofte inntreffer de uten at vi vet når og hvor. Heldigvis finnes det godt utviklet varslingsløsninger som kan hjelpe kunder og myndigheter til å varsle innbyggere og mennesker i en krisesituasjon, og i tillegg tillate at innbyggerne kan sove litt bedre gjennom natta. Vi opplever i stor grad at det er mye diskusjon og prat rundt bruk av sosiale medier og applikasjoner til bruk i kritisk varsling. Vi er litt bekymret for den utviklingen. For det første så er hver og en av oss avhengig av å gjøre en aktiv handling. I tillegg så må vi manøvrere rundt i et mylder av tweets og postinger på sosiale medier. Vi som selskap tror at sosiale medier er et godt supplement for stabilt gode varslingsløsninger som har SMS som basisfunksjon i bånd. Det samme gjelder applikasjoner, og jeg kan referere til ett eksempel i relativt ny tid. Det er dessverre ikke så lenge siden det var en stor kritisk hendelse på strandpromenaden i Nice i Frankrike. Og franske myndigheter hadde basert sin kritiske varsling av innbyggerne på en applikasjon. Denne applikasjonen var kjent for de som bor i Frankrike, men ikke veldig godt kjent for alle turistene som var til stede. Utfordringen med denne applikasjonen, når du ikke har andre varslingskanaler å informere gjennom, var at de som hadde lastet ned appen fikk meldingen 3-4 timer etter at hendelsen hadde inntruffet. Og det medførte i stor grad at folk trodde en ny hendelse hadde inntruffet. Turister fikk ingen informasjon i det hele tatt. Jeg tenkte jeg skulle vise et eksempel fra en kunde i det norske markedet som i 2010 gikk til anskaffelse av markedets beste og mest avanserte varslingssystem. Denne kunden er ansvarlig for en hendelse som kommer til å skje, men de aner ikke når. Så da tenkte jeg at vi snurrer en film. Storfjord is situated on the west coast of Norway, surrounded by mountains reaching up to 1800 meters above sea level. But within all this beauty, a devastating threat is waiting. On the night of April the 7th, 1934, huge rocks fell 730 meters into Tuffjord and created enormous waves that ruined the village of Tuffjord. A similar rock slide will happen again. Thankfully, there is now an alert system in place. Verktøyet vi har for å trygge menneskeliv, det er kontinuerlig sanntidsovervåking av bevegelsene i fjellet, og hvor det da i etterkant er etablert planer for evakuering i hver enkelt kommune, hvert enkelt bygdelag, og det er etablert systemer for varsling av innbyggere, blant annet via telefoni gjennom løsninger fra UMS. The UMS alerting technology ensures that local residents and tourists can continue to feel entirely safe residing in this beautiful area. Dette er vår absolutt beste og mest avanserte løsning. Den er tuftet på lokasjonsbasert SMS i bunn og er en multikanalløsning. Det betyr at her kan alle dagens ulike varslingskanaler og morgendagens kobles lett til. Denne løsningen fungerer godt både før, under og etter at en hendelse er inntruffet. Den har også en respons-feedback-løsning som gjør at du kan ha kommunikasjon med folk i berørte områder som kan informere om at de trenger hjelp til å evakuere. Vi har
implementert og levert denne type løsning til mange land rundt I verden, og I dag en klar markedsleder globalt på store nasjonale leveranser. Her et lite utvalg. Nederland, Hellas, Singapore, Sverige, Kambodsja, og nå senest to av kyststatene I India. Dette et av de markedene vi som selskap forventer en god vekst I. For 18 måneder siden fantes det ikke en formell anbudsprosess I markedet. Over de siste 8 månedene har vi vunnet 4 nasjonale kontrakter, og vi ser at antall formelle anbudsprosesser øker radikalt. I det norske markedet, hvor denne type teknologi allerede installert hos operatørene, har vi paketert denne type avansert varsling ned I en skybasert løsning. Der vi helt alene I markedet om å kunne levere denne type løsning, og vi ser en stor økning I etterspørselen fra kommuner, sykehus, universiteter og en del industri. Siste 2 måneder har vi signert avtaler med Oslo kommune, Bergen kommune, Asker og Bærum, Stavanger-regionen og senest I dag Yara. Her tror jeg at UMS som selskap har et stort vekstpotensial, ikke bare I 2017, men langt inn I 2020. I tillegg til å drive med befolkningsvarsling, så leverer vi også gruppevarsling og servicevarsling. Dette kjernen I bunnplanka vår, hvor mye av våre repeterbare inntekter befinner seg. Svært viktig, og vi straks ferdige med en helt ny tjeneste. Vi har store forventninger til å ta ut vekst I alle markeder vi opererer I rundt disse produktene. Jeg ser tiden løper mye fortere enn planlagt, så jeg gasser på. Avslutningsvis så har jeg bare lyst til å si at I en periode hvor vi har tatt store investeringer for å ligge I forkant av modernisering på plattform og tjenester, så har vi greid å opprettholde en vekst I repeterbare inntekter på 17%. Vi har guidet I forbindelse med børs om å levere 20% vekst år over år. Og jeg tror at skjæringspunktet mellom repeterbare inntekter og operasjonell kost kommer til å bli truffet allerede I løpet av 2018. Og I motsetning til Snapchat, så har vi som selskap tenkt å tjene gode penger og gi god avkastning til alle våre eiere over lang tid. Med dette så vil jeg si takk for oppmerksomhet. Takk for det, Espen. Da slipper jeg deg til, Lars. Ja. Så god. Takk så mye. Lars Staffansson heter jeg. Jeg arbeiter med institusjonelle investerere på Dino & Gerge Fonder. Vi et svenskt fondbolag fra Uppsala utenfor Stockholm. Og vi arbeider bare med aktive aksjefonder. Først og fremst lite riskinformasjon som finns mer på vår hemsida och I broschyren, men alla fondinvesteringar innebär ju alltid en risk som man bör läsa på innan man fattar ett beslut. Här då vi som jobbar I firman. Firman startades 1994 av grundarna Henrik Diedner och Adam Gerge. Båda de två var verksamma vid Uppsala universitet och hade kanske egentligen tänkt sig en akademisk karriär. Men de träffade på varandra och märkte att de hade ett gemensamt intresse när det kommer till aktier. Så de började investera tillsammans och skapade sedan då ett bolag och startade en fond. I början var det bara deras egna pengar, det var vänner och familjens pengar. Men sen efter ett halvår fick de första externa investeraren och sedan dess har det rullat på. Helena Hillström var den första anställda och hon har sedan 2011 varit vd I bolaget. Så från att ha gått från det här extremt lilla fondbolaget så har vi idag börjat växa till oss. Vi förvaltar I dagsläget 62 miljarder kronor, svenska kronor, fördelat på 5 aktiefonder. Och det är de ni ser här. Vår första fond kallar vi för Diner & Gerge aktiefond. Den investerar I svenska aktier och har gjort så väldigt framgångsrik sedan 1994. Andra fonden kallar vi för småbolag. Den har ett Sverige och Norden fokus. Har också den gått väldigt bra. Vi har en global fond sedan 2011 som har ett hållbarhetsfokus och ESG-fokus som vi gärna berättar mer om. Sen har vi vår Small & Microcap-fond som har ett fokus på, den får investera globalt men den har ett fokus på Europa.
Och sist men inte minst så har vi vår US Small and Microcap som är då små och väldigt små bolag i USA. Grunden för alla våra investeringar är att vi måste veta vad är det vi investerar i och hur ser affärsmodellen ut. Det måste vara en stark affärsmodell som inte bara tjänar pengar idag utan som också tror kan tjäna pengar i framtiden. För det är det handlar om för oss som investerare att vi vill få ut vinst på sikt för de här bolagen då. När vi har sett till att affärsmodellen ser bra ut, då är nästa steg att vi måste veta vilka är det som är ägare och ledningen här. Vem är det som styr bolaget? I många bolag så är det ägarna som styr, medan i vissa bolag så är det mer ledningen som styr. Och vilka personer är det här och hur har de lyckats i sina tidigare roller? Det är också väldigt viktigt för oss att ta reda på. Och sist men inte minst då, så måste det vara en god värdering. Det finns många bra bolag, men drar värderingen iväg för långt, nej, men då kanske det inte är köpvärt för oss. Så idag skulle jag vilja prata lite extra om Diedner & Gerges Small & Microcap, den fonden som har ett europeiskt fokus. Och jag kommer också berätta om ett par teknologibolag som den här fonden har valt att investera i. Det är då värt att nämna att den här fonden investerar i alla sektorer som de tycker passar. Och teknologi är bara en del av flera. Det man kan säga om den här fonden då är att den har funnits i 2,5 år. Under den här tiden så har fonden levererat en avkastning på 24,8% per år jämfört med index som har gett 14,9% per år. Så de har verkligen fått en bra start här. Fonden är aktivt förvaltad av två väldigt duktiga förvaltare, Henrik Sandell och Carl Granat. Det vi tycker är roligast att prata om det är ju bolag. Och här ser ni loggorna på de bolagen vi har valt att investera i. Och ni kanske känner igen några av loggorna, men många bolag är relativt okända trots att de ofta är marknadsledande inom sin nisch som de arbetar inom. Till exempel kan vi se Cranswick som är ett brittiskt bolag inom charcuterier, alltså det är smörgåspålägg. De har ett ekologiskt fokus delvis som gör att de kan ta lite bättre betalt än sina konkurrenter. Vi har Salaris som är ett norskt bolag som ni kanske känner till då, inom HR-tjänster och som är väldigt framgångsrika där och har vunnit många stora kontrakt. Och vi har även till exempel Kopparberg som är ett svenskt bolag framgångsrikt inom bland annat cider. Så här finns det en väldigt stor bredd på bolag inom många olika nischer. Men låt oss då komma in på teknologisektorn. Och då tar jag som första bolag upp Paradox. Det är en svensk dataspelsutvecklare och distributör. Det kanske inte är det direkt man tänker på när man tänker på teknologisektorn. Men det som har hänt i den här sektorn är att distributionen av spel har gått från en dataspelsaffär till att säljas på internet. Och det finns ju många fördelar med det här för dataspelstillverkarna. Att det blir lättare att komma ut med sina spel. Man kan få behålla en större andel själv av intjäningen på spelen. Och också att spelen säljs under en längre tid. Så samma spel får en längre livscykel och kan då generera mer intäkter under en längre tid. Så det blir också delvis mer stabilt. De har 1,8 miljoner aktiva spelare i månaden. Och här ser vi som ett exempel då Europa Universalis som lanserades för många år sedan. Men som fortfarande har en ökande antal användare på månadsbasis. Så Paradox har varit duktiga på att utveckla flera spel som spelarna verkligen tycker om och spelar under en längre tid. Och det tillkommer också nya spelare hela tiden. Paradox har också varit duktiga på att ta fram tillägg till de här spelen, expansion packs. Att man får betala lite till för att köpa så att man har det senaste spelet. Och det här har då varit väldigt framgångsrikt. De har också ett intressant samarbete med Tencent, det är en kinesisk internettjänsteleverantör som man nu kan köpa vissa av Paradox-spel. Och det får vi se och det hoppas vi på att det kan bli framgångsrikt på sikt. Ett annat bolag jag vill nämna idag är Nemetschek. Det är ett tyskt bolag, det är ett mjukvarubolag som jobbar mot byggsektorn. De har CAD-program och var bland de första i världen med att utveckla CAD-program. Och nu är det ju att det pågår en digitalisering inom alla sektorer. Och grafen för er långs bak kanske är svår att se. Men det man kan utläsa här är att andelen av intäkterna man spenderar på IT
är näst lägst inom byggnadssektorn med bara 1,2%. Medan många andra sektorer ligger betydligt högre. Och här finns det då en möjlighet att byggbolagen och de i byggbranschen kommer öka sina investeringar i IT av flera olika anledningar. Dels för att det effektiviserar naturligtvis. Så det finns en rapport som visar att globala IT-investeringar i byggbranschen väntas öka med 19% per år de kommande åren. Om det blir så eller inte, det vet vi ju inte. Men det finns i alla fall mycket som talar för att det är en växande marknad. Och det kommer också EU-regleringar, EU-direktiv på området som gör att från och med här under 2017 så kommer det komma att för statliga projekt så måste man ha ett sånt här någon form av program för att följa upp byggnadsprojekten. Och det är delvis för att det har byggts väldigt mycket statliga projekt där man inte har lyckats hålla budget. Så med de här mjukvaruprogrammen så kan man samordna allting så att det blir ett effektivare byggande till förhoppningsvis en lägre kostnad med också bättre kontroll. Ett annat intressant bolag är ND Software. Och jag tror vi alla hört talas om den åldrande befolkningen i västvärlden. Och kanske allra värst är den här befolkningsutvecklingen i Japan. Kollar vi på grafen här nere här i högra hörnet så väntas den japanska befolkningen från år 2012 till år 2050 minska med 24%. Under den här tiden så kommer antalet i arbetsför ålder att minska med 38%. Så att folk blir äldre och det här resulterar då i att andelen av befolkningen som är pensionärer går från 24% till 39%. Och ja, de här gamla människorna de har ju tjänat in till sin pension under sitt arbete. Men det innebär fortfarande att någon kommer börja betala för dem i framtiden. När det gäller kommer till äldreboende till exempel. Och där har ND Software en mjukvara som gör att man kan hantera det här på ett mer effektivt sätt. Och det är någonting som vi då tror Japan kommer öka sitt användande av i framtiden. För de måste på något sätt hantera den här kostnaden. De här programmen då, de hanterar flera olika delar. Men det kan vara hur man mest effektivt fördelar sin deltidsarbetskraft som jobbar. För att ge bästa möjliga service till lägsta möjliga kostnad. Det också, handlar också om att effektivisera deras arbete. Så när en sjuksköterska eller jobbar med det här så kan han eller hon åka hem till den gamla personen och i sin iPad se vilka mediciner ska personen ha, vad den fått sedan tidigare. Och det här gör då att man sparar mycket tid och det blir då ökad effektivisering och också bättre kvalitet. Och det är inte bara Japan som står inför den här demografiska utvecklingen utan på längre sikt så kan det ju komma, eller så kommer det även till andra länder. Det kan vara Korea, det kan vara Kina. Och här ser vi då att ND Software har en möjlighet att fortsätta växa även i andra länder. Så för att sammanfatta här då, vi som fondbolag, Diner och Gerge Fonder, vi tillämpar en tydligt aktiv förvaltning. På lång sikt så har det gått bra i alla våra 5 fonder och vi är då ett bra alternativ för en långsiktig investerare. Ni får jättegärna läsa mer om våra fonder på vår hemsida www.dinergerge.se och kom och besök oss i montern här nere. Tack så mycket. Tack till Lars. Ja, då kan du sätta ner och så ska vi få till ett par frågor också. Kan jag börja med dig, Espen? Produceras det inte miljoner av spår genom de lösningar ni har installerat hos mobiloperatörerna? Jo, det är helt riktigt, Tom. Det är en möjlig kilde för intressanta produktpaketeringar baserat på dagens buzzord kallt big data. Och vi har ett partnerskap nyligen startat med ett sällskap på Västlandet som heter Delphi och jobbar med en konkret case nu samma Sandnes kommun för att se på historiska och samtidsdata för att hjälpa de i planläggningen av kollektivtrafik och utvidelse av gång- och cykelväg. Så det är liksom första lilla möjlighet vi ser i den typ av datamängd som produceras genom våra lösningar hos mobiloperatörerna.
ta et spørsmål til deg, Espen. Vi ser også at større organisasjoner støtter prosjektene som dere engasjert i. India har Verdensbanken gitt 2,5 milliard dollar for å sikre kystlinjen til India. Der dere involvert. Du nevnte det I stad. Kan du ikke kort fortelle litt om det, Espen? Det kan jeg gjøre. Det et stort prosjekt, I stor grad fundet av Verdensbanken, som du sier, for å sikre de 9 + 4 mindre kyststater langs Indiakysten, både mot tsunamier og den type hendelser. Alle disse selvfølgelig formelle anbudsprosesser. Vi har vært med på de 2 første som var ute. De kom ut I fjor. Det var 4 systemintegratører, lokale indiske, som gikk inn og bøy på dette. Samtlige 4 gikk med våre løsninger, så sånn sett så var vi relativt privilegierte I forhold til mulig utfall. Og vi har nå på denne siden av nyttår fått da denne arbeidsordenen, eller PO-en, bekreftelsen på at vi tildelt de 2 første kontraktene for å levere blant annet lokasjonsbasert varsling til disse 2 første kyststatene. Og vi forventer vel da et sted mellom 2 og 3 nye anbud knyttet til denne type prosess I 2017. Ok, takk for det, Espen. Da et spørsmål til deg, Lars. For mange her så jo Dinner og Gerge og deres fondbolag ganske ukjent. Hva skiller dere fra andre tradisjonelle SMB-fond? Ja, jeg tror at skillnaden nok at vi kan være enda litt mer langsiktige enn hva mange andre kan være. Først og fremst så vi jobber med 2 forvaltere på varje fond. Det någonting vi har märkt fungerar väldigt bra. När man 2 förvaltare så kan man stöta och blöta idéer med varandra. Är någon lite för vild eller för aggressiv så kan den andra hålla tillbaka lite grann och vice versa. Så genom att vara 2 personer så måste båda ta ansvar och man kan tänka till ett varv till innan man investerar. Men tillbaka till det här med långsiktighet och det är ju lite grunden för att vi är ju extremt aktiva I vår förvaltning. Vi investerar inte som index utan ofta investerar vi bara 30-40 bolag och då blir det naturligtvis en viss press om ett bolag börjar gå sämre än index en enskild period. Men just genom vårt långsiktiga tänk så vet vi om att ett bolag tillfälligt går sämre, det är någonting normalt. Ser själva affärscaset lika bra ut fortfarande, ja men då kan vi behålla ett sånt bolag och till och med öka på vikten om det ser billigt ut. Akkurat. Nej, då säger vi tusen tack till de 2 och så ger vi de bägge en lång applaus.